farmor. Jo, kommer. Tack. Nej. Är du fotogenisk, skulle jag få säga? Du är så fin i håret så jag måste ju skicka det till farfar och visa. Följer du med oss eller skulle du med en kompis? En kompis. En kompis. Hem till oss. Hem till dig? Ja. Följer du med till... Hej! Ja! Och jag kommer här och skulle hämta dig idag. Ha? Hon tar Spiro, ja. Och du får ta Marabo. Jaha, det där är Marabo som Hailey ger dig. Där, och så trycker du på knappen också så att den snöret åker in åt den. Ja, det gör det. Du är ju nästan ända nere i marken. Ja. Ja. Så gunga. Det ser nästan ut som ett flygplan där, tycker jag. Konchatti, men skulle lakottar fick han barnen, då fick han så bråttom hoppa på tallegren, stött han sitt lilla ben och den långa ludna svansen.